Miljarder ödslas varje år på kulor och kanoner. Att hålla oss med starkt försvar, allt medan miljoner i hungerns här får vackla fram och stupa redan unga. Så sjung ej folk av frejdad stam, istället ska du sjunga. Om jag någonsin ska strida, blir det för vår fana röd. Och gevär till jag frida, mot grannen till hans död. Till armén av trollens ärer, män och kvinnor i ett led. Res dig världens stödeslag, gör din plikt för saken, för vår jord och friheten. Och vem gevären riktas mot, vi bittert har fått lära. Mot borgarvåldet ställer vi det revolutionära. Så lär dig bruka det gevär du en gång ska ta över. För ur dess pipa växer fram den makt vår klass behöver. Om jag någonsin ska strida, blir det för vår fana röd. Och gevär vill jag vrida mot tyrannen till hans död. Till armén av proletärer, män och kvinnor i ett led. Res dig världens löneslag, gör din plikt för saken, för vår jord och friheten. Herregud, skriver de så defaitistisk musik här i världen? Alltså, folk kan ju tro att det där innebär att de inte ska slåss för folkhemmet. Grip dem! Skicka några poliser och grip dem. Släng dem upp i Norrbotten med dem. Eller ännu bättre, skicka dem till armén. De får gå med i någon av våra brigader. Då jävlar ska de få se fan. Okej, britterna anfaller. Britterna har landstigit. Och britterna har tagit över Malmö. Men Malmö behöver ju aldrig. Så. Britterna har blivit lite för starka på sista tiden. Och framförallt med amerikanskt stöd. Så vi ska försöka få in vår icke ännu utrustade gardespansardivision. Vad i helvete, de drog in till Malmö, krossade mitt försvar och sen så drog de igen. Det är nästan så att de inte ens tar det här på allvar. I alla fall, världsläget ser hemskt ut för oss. Som det är just nu så är Moskva väl försvarat mot de allierade styrkorna. Där Belgien av alla länder verkar ta täten. Belgien och Siam. Jag tror inte ryssarna väntade sig detta. Samtidigt så har vi här i folkhemmet brist på i princip allt. Vi har Norge, men that's about it. Samtidigt så håller vi på att tjäna två nya gardesbrigader. Men alltså, kära britter, ni hade Malmö och stack därifrån. Vad var liksom hela poängen med att landstiga om ni ändå ska dra? Oh well. Jag ska se om, eller för sig, vi har nog inte något möjlighet att ta emot någon. I alla fall, två av våra brigader och vår bergsjägarbrigad är fortfarande upptagna med den här delen i Nordnorge där fienden fortfarande har trupper från en rad olika länder. Vi kommer behöva slå ut dem förr eller senare. Det här är lite intressant. Jag har inget flygunderstöd i Nordnorge just nu. Det kanske jag borde ändra på. Vi har i och för sig flygstöd i just Skandinavien. Men vi skickar över en flottilj som får agera i... Vänta, varför är det inte 94 flygplan? Ska det väl inte vara? Jag råkade skicka över dykbombgruppen också. I alla fall, sen så ska vi nog skicka... Där har vi jaktflyggruppen, du kan få basera dig från det flygfältet.
Stridsvagn M45 finns nu tillgänglig för produktion, så då uppgraderar vi med det en gång. Faktum är att vi ska nog se till att... vad ska vi uppgradera först, tycker ni? Vi kan uppgradera motorn något, alltså vi kan uppgradera en hel del. Vi har Army Experience för framförallt Reliability, tycker jag. Vi kör Reliability, Main Gun 2 och Armor N. Nu kallar vi den M45B och så producerar vi den istället, helt enkelt. Egentligen så hade jag också startat produktion av... nu glömde jag att köra igång musiken igen. Egentligen så hade vi produktion av Junkers U också, men jag ser inte poängen i att ha Junkers. Så istället så tror jag att vi ställer om den produktionen till fler attackflygplan. Därför att attack- och jaktflygplan är vad jag tror att vi kommer behöva mest av. Och just nu så har inte vi sådär jättemycket fabriker. När det kommer till luftvärn och anti-air så kan vi nästan sluta tillverka det. Vi har tillräckligt mycket av dem. Och det är väl där som skon klämmer, misstänker jag. Av någon anledning så har vi dessutom skickat in jaktflyg över Danmark, men det ska vi dra tillbaka. Bombflyggruppen ska inte längre angripa Danmark, därför att vi måste nu fokusera återigen på försvar av fosterlandet. Målet är att försöka se till att vi inte, absolut inte, tar skada av det faktum att Sovjetunionen snart kommer att kapitulera. Jag ser deras kapitulation som... Jag får se, vi har tydligen en flyggrupp här som inte har några order, och det är jaktflyggruppen. Dykbombgruppen har inte heller några order, så de får order. Vårt försvar ska framför allt vara kring södra Sverige. Det är prio för oss. Vi har inte två brigader på Gotland, men egentligen så är det inte något problem för oss att försöka skicka en till brigad till Gotland. Det är bara det att Gotland just nu inte är värt någonting för mig. Jag måste räkna med att jag kan förlora territorium. Det är Gotland det jag helst förlorar. Det andra, det är Norge. Norge vill jag inte förlora, därför att Norge... Förlorar vi Norge så har vi förlorat i alla fall. Därför att den norska gränsen kan inte hållas. Den är för lång. Så egentligen så borde jag också fixa en försvarslinje kring Stockholm. Order. Av någon anledning så fick spelet för så att jag hade valt soldater där. Men... Så, nu ser vi till att bygga lite mer här så att vi kan sätta brigader i försvar av Stockholm om det skulle vara nödvändigt. Nu är inte det riktigt nödvändigt. Men vi måste försöka krossa de här jepparna. Så vi skickar in vår bergsjägarbrigad, se om de kan göra någonting åt det. De har visserligen flygande stöd, men fienden har verkligen blivit sig fast ordentligt. För att inte tala om att fienden både anfaller våra konvojer och tycker det är jätteroligt. Oh wait, jag klickade bort Unassigned Divisions, trots att Unassigned Divisions faktiskt är någonting jag är lite intresserad av. Ja. Åh väl. Ja, befäl! Narviks gardesbrigad har... Eldstöd! Det var 10:e brigaden som synligen inte var en del av svenska armén, trots att de borde vara det. Vi har faktiskt 5:e brigaden som står redo, och de är betydligt mer erfarna. Vi skickar in dem, ser om det fungerar. Marinbombflygflottiljen överväger faktiskt att upplösa. Jag producerar inte längre naval bombers. Så just nu är marinflyggruppen helt enkelt slöseri med manskap som kan behövas annorstädes. Fienden försöker fortfarande landstiga och får fortfarande stryk.
Majoriteten av vår industriella kapacitet just nu går till att försöka ta fram så många stridsvagn M45 som möjligt. Och med pansarfordonens hjälp återta initiativet. Det är bara det att vi har en gardespansarbrigad som i princip inte har några stridsvagnar. De har, får se nu här, ungefär 50 stridsvagnar. Inte mer än så. Det är så dålig vår produktion har just nu befinner sig. Gardesbrigaden Lappland. Uppfattat! Där är den. Det var den som jag hade tänkt skulle ta över någon av hamnarna, men jag kom bara... Håll ut, mannar! Håll positionen! Frågan är om jag vill att det skulle ta sig till Nord-Norge, men med tanke på situationen kring hamnen här uppe så tror jag faktiskt att den får ta sig upp till Nord-Norge. Då döper vi den till Nordkaps gardesbrigad. Kommer! Och sen så har vi då en till här, eller för sig, den skulle tydligen till Småland. Det måste varit den som jag förberedde för... Ja, vi gör så helt enkelt så här och så behåller vi systemet med bara en gardesbrigad här. Och den andra som vi tränade på Småland, den får skickas till Gotland. Uppställning! Jag har ledsnat på britten i Norge. Slå ut dem. Vi har flygande stöd här också. Fienden har ingenting i luften. Förutom att det precis dök upp ett hangarfartyg, visst är det. Vi krossade dem. Mycket bra. Bra, vi har tagit positionen. Uppfattat! Då går du dit och resten av... När det kommer till 10:e brigaden så tror jag att de får hänga här. Manöver. De andra två brigaderna skickar vi mer inåt landet. Ja! Andra och 7:e brigaden befinner sig just nu i Gävle. Vilket är bra. Hittills kan vi hålla fienden stången. Det är bara det att det inte oss det handlar om. Utan det är fronten Moskva som är det stora problembarnet för oss. Moskva har faktiskt fallit. Brittiska trupper har tagit sig in i större delen av staden. Medan amerikanerna precis tog Leningrad och har gett Leningrad till Polen av alla jävla länder. Stalingrad håller just nu på att befästas av ryssarna. Men de är just nu 79% towards capitulation. Vi har sett till att fienden har tagit förluster. Jag vill verkligen poängtera, Storbritannien startade det här kriget för att de inte ville se Sverige under kommunistisk flagg. För hela det här kriget är egentligen helt nödvändigt. Sen så befinner vi oss också i krig mot Tyskland och Japan. Det här kriget vann Sovjetunionen. Det var bara det att när Sovjetunionen väl hade vunnit det, då tyckte Storbritannien att yay, döda Sovjet. Men allt det här vet ni redan om ni sett tidigare filmer i serien. Så fienden fortsätter fortfarande att försöka landstiga istället för att helt enkelt försöka dra fram på bred front. Vad de egentligen borde göra det är att försöka diplomatiskt närma sig Finland. Och på det sättet... Alltså de har nämligen gett Finland garantier om sin säkerhet. Vi har tidigare försökt att motivera ett krig mot Finland. Det gick aldrig i det kriget utan det avbröts. Men... Hade de bara tagit över Finland så hade alla deras trupper i Murmansk, Onega, allting sånt bara kunnat svämma över gränsen och göra världen riktigt sur för oss. Nu gjorde de aldrig det. Förr eller senare kommer vi dessutom att försöka med ett motanfall
Ja, jag tänker faktiskt se till att ha en... Ah, typiskt, jag har inte manskapet till att göra det jag vill göra. Så, vi får helt enkelt... Ja, det där kostar 15, så... Vi kallar den fallskärmsbrigad, men just nu är den inte det. Så sätter vi den... En sådan på att träna i... Här nere i Småland. Jag är för sig väldigt säker på att det just nu finns någon som tycker att jag ska träna med Karlsborg istället. Och det har de rätt i. Det är bara det, jag har inte så bra koll på vart Karlsborg ligger om jag ska vara helt ärlig. Det ligger vid någon, antingen Vänern eller Vättern, det är allt jag vet. Antagligen någonstans i spetsen av det, men som sagt. Folkhemmets fallskärmsjägare tränas i alla fall nära Jönköping, säger vi. Och det säger vi för att det är kul att säga så. Ja, det är säkert finnas något som blir kränkt. Eftersom jag inte har råd med så mycket annat så är min fokus just nu på att... uppgradera mina supportkompanier. De är billiga, de hänger på varenda en av mina brigader. Och de bidrar väldigt bra så att... Åh, helvete, säg inte att de får ett fotfäste där i Norge. Håll dem tillbaka! Du kan göra det! Nej, de höll fint. Och se, vad är det? Ah, de har inte tillräckligt mycket equipment för att... Egentligen så borde vi uppgradera vårt luftvärn och antipansar också, men jag vet inte riktigt. Eller för sig, det finns ett bra sätt, vill jag minnas. Nej, det fungerar inte. Det fanns ju en tidigare version då man faktiskt kunde begära license production även av sina fiender. Då var det lätt att kolla vad de faktiskt hade för någonting. Fienden har, eller sovjeterna däremot, verkar äntligen ha bestämt sig för att... vem försöker jag lura? De har inte någonting bättre än... T26 Mark 28. Herregud. De är också väldigt förtjust i sina IL-16. De har inte... Åh, de har faktiskt lag 3. Jag måste faktiskt kolla vilken researchnivå jag ligger på med mitt eget jaktflyg. Men jag tror att jag byggde... Eller införskaffade jaktflyg som är... Nej, det är det faktiskt inte. Vi kan faktiskt göra det här på det snabba sättet. Manage License Production. Skaffa oss lag 3 på det viset. Sen att lag 3 inte är världens bästa flygplan, det är en annan sak. De är bättre än P-35 och de är från våra allierade. Får se. Air Experience. Då får den heta lag 3S. Och så uppgraderar vi vårt jaktflyg på det viset. Vi har fortfarande 18 bombplan om vi skulle behöva dem i och för sig. I tunga bombflygargruppen, men de håller jag heller i reserv. Det finns ju i och för sig inte så mycket vi kan göra med dem heller, men... Vi förflyttar första brigaden så att den skyddar flygplatsen. Ja. Nionde brigaden får skydda den flygplatsen. Samtidigt kan vi justera fallskärmsbrigaden så att den kommer ha support artillery. Anledningen till att jag inte lägger till artilleriet här, det är för att om jag lägger till artilleriet här, då kan jag inte fälla brigaden med fallskärm. Men lägger man till det som support, då går det faktiskt. Men jag kom faktiskt på att vi ska nog ha engineer där först. Engineer, recon och sen support regementen. Fienden har sina fartyg i Östersjön. Det borde vi egentligen inte tillåta, men just nu så ligger all vår fokus på att hävda vårt territorium. Det har vi faktiskt lyckats rätt bra med.
om och när vi kapitulerar så kommer det antagligen bara med utan att den som förlorar territoriet mot fienden. Men det visar också lite på svagheten av Hearts of Iron 4:s artificiella intelligens. De har visserligen lyckats landstiga här. Fienden klockan 12! Växelvis framryckning! Och de lyckades fördriva vår brigad. Vilket inte var bra alls. Lyckades ta Malmö. Det här hände bara för att jag förolämpade bristen på artificiell intelligens, jag lovar. Men faktum är att vad de precis gjorde är vad jag precis vill att de ska göra. Jag vill faktiskt kämpa lite för... Vi kan plocka ner två infanteribrigader i Göteborg. Göteborg behövs de inte. Men här är problemet. De har sitt fotfäste, de har en hamn. Men så sticker de. Det är inte logiskt. Utan de bestämmer sig för att landstiga och sen så sticker de. Hade de bestämt sig, inte bestämt sig för att sticka, då hade jag förlorat mot Nazi-Tyskland för länge sedan. Och de allierade också för den delen. Därför att de har den här konstiga ovanan att bara landstiga och sen sticka. Det är inte en bra vana. Utan det är någonting som de snarare borde fokusera mer på att inte göra. Sovjetunionen fortsätter kämpa. Det är i och för sig lite intressant. De överväger att köra en intervention i något land här nere. Frågan är bara vilket. Alltså det känns inte som något av de länderna är sådär jättestor risk för att falla om jag ska vara helt ärlig. Så antingen har jag fel vart Benelux region är för någonting. Nationalistiska... Ah, herregud. Gick Storbritannien i krig mot Franco? De gick i krig mot Franco. Alltså Storbritannien i det här spelet verkar ibland vara lite för glad i att gå i krig mot folk. I alla fall när den här gardespansarbrigaden är färdig. Vilket den förhoppningsvis kommer att bli rätt snart. Så ska den och fallskärmsbrigaden användas för att genomföra ett anfall mot Danmark. Tanken är att försöka ta åtminstone Köpenhamn och förnedra dansken innan vi kan göra någonting annat. Eller i alla fall visa att de inte är så mycket som de tror att de är. En rädd helt enkelt. Och där kapitulerade Greater Hungary. Jag vet inte riktigt vem de var i krig med. Det kan faktiskt vara en del av vårt krig, men jag tror inte det. Vad är egentligen Tanutuva? Och varför ska jag bry mig om stället? I alla fall, Mongoliet är i kraftig strid mot Japan och nationalistiska Kina, så där kan vi inte vänta oss mycket till hjälp. Hade inte Sovjetunionen varit på ett tvåfrontskrig så hade de nog klarat sig bättre. Ungern klarade sig i alla fall utan... Jaha, Ungern tvingades byta sida och är nu inkallade som vår fiende. Jag kan inte säga att jag är förvånad faktiskt. Samtidigt så invaderar britterna kommunistrepubliken Litauen därför att de är imperialistiska svin. Samtidigt som Estland i princip står där och bara liksom lämna oss i fred, era jävlar. Fienden fortsätter med att försöka
återskapa D-dagen. Det går inte så bra. Åh, Liberia har gått med de allierade. Jag är rädd nu. Nu är jag verkligen rädd över det lilla faktum att Liberium har gått med dig. Det vore kul om Sovjet faktiskt kunde vända på... Jaha, där kommer Irland också. Ser inte riktigt poängen i att Irland ska gå med i ett krig så här sent. Men om Irland nu vill gå med i ett krig så får väl Irland göra det. Sovjet har två stycken... eller fyra brigader som fortfarande får... Givetvis så beslöt sig Irland för att de skulle vara med och kriga mot oss. Vi får se om ryssarna lyckas få loss bataljonerna där eller om de kommer fortsätta vara inringade. Jag tror att om Stalingrad faller så faller vi med dem. Som en version av snön faller och vi med dem. Jag vet att just nu så händer det inte så mycket. Utan det är mest jag som reagerar på vad fienden har för sig. Och berättar vad fienden har för sig. Men det har också att göra med att jag måste få... Och där kom Liberia som vår fiende. Finemang. Jag måste få mer trupper innan jag kan göra någonting annat. Mer trupper och framförallt lugnare. Jag behöver en... Jag behöver att det inte liksom är... Sker 150 saker längs min kust. Ja. Eller vad säger ni? Ska vi invadera Danmark? Vi gör det. Tio brigader raka vägen över sundet bara. Jag menar, vi har redan våra gardesbrigader som håller resten. Så det är inte så att det är jättenödvändigt. Faktum är att jag har den här uppdelningen för att jag ska kunna göra på det här viset. Då så ska vi bara ange frontlinjen. Jag sa att vi skulle ange frontlinjen, men det fick vi tydligen inte göra. Britterna verkar envisas med att de tror att landstiga på många olika ställen är den bästa taktiken mot mig. Det är inte. De borde bara ta en boll av 20 divisioner, landstiga dem och sen låta det vara allt. Men nej då, de har bestämt sig för att det är tydligen inte sättet de gör saker på. Så, nu har vi angivit en frontlinje. Och så ska vi ange ett mål, vilket är Odense. Ah, jag tror inte vi kan ta oss över här så länge fienden har en flott. Styrkor i området, vi får se. Jag tror att det kan vara så att fienden, så länge som fienden har... flottstyrkor i området så kan inte vi invadera över sundet. Det låter faktiskt rätt vettigt. Vi plockar till och med våra bergsjägare nu också. Så får folk åka tåg. Därför att det finns egentligen ingen mening med att folk ska inte sitta på tåg, menar jag. Det vore kul om vi kunde ockupera Danmark åtminstone en kort tid innan det oundvikliga slutet kommer. Egentligen borde det oundvikliga slutet inte alls vara oundvikligt, därför att det är ytterligare ett problem med Hearthsirens AI.
eller i det här fallet game design, vilket gör att jag kapitulerar automatiskt för att Sovjet gör det. Det är bara för att jag har gått med i en faktion med Sovjet. Men i själva verket så skulle ett land som vi försöka i den här positionen att förhandla istället. Och antagligen efter att ha lyckats skapa så här mycket förluster och också blivit lyssnade på. Vi får se, vi har alla enheter. Nej. Cannot transport from a non-naval base location. Det var för att vi hade army... Vi hade slagit på det där, så det var därför det inte gick. Det går inte. Pansarbrigaden tar förluster, så jag tror att vi ska försöka samma anfall utan pansarbrigaden, om jag ska vara helt ärlig. Dessutom så behöver vi flygande stöd i Danmark. Så bombflyggruppen och jaktflyggruppen får agera vänster. Så. Våra blad sköt ner en Spitfire. Problemet ligger väl mest i att just nu skulle vi nog må bäst av... att göra någonting sånt här istället. Vi borde ha konvojerna för det, men vi har inte naval supremacy för det, så... vi tar bort alla order nu. Så, alla order är borta. Så skippar vi naval invasion order. Prövar ytterligare ett anfall. Nej, det går inte bra. Så då tar vi till Göteborg. Planerar ytterligare naval invasion. Nu kommer fienden antagligen ha naval supremacy, vilket gör att vi antagligen inte får igenom det här. Men vi får se. Om vi bara kan landstiga i Aarhus, så kan vi antagligen plocka dansken i ryggen. Vi behöver fortfarande planera i nästan 2 månader innan det här kan göras. Men att anfalla över sundet är inte någonting vi vill göra, om jag ska vara helt ärlig. Svenska armén kommer tills vidare vara beredd för en landstigning i Danmark. Vi speedar upp hela spelet ytterligare fram tills dess att... Bra! Skicka dig till Norrköping, så kan vi sen skicka dig till Gotland. Vi har en sovjetisk division på Gotland som inte verkar trivas speciellt bra där. De verkar inte få de förnödenheter de behöver. Volvo av 63 dagar. Småland och... då får vi hoppas att vår konvoj undviker fiendens ubåtar. Det gör den tydligen inte. Utan jag tror att vår konvoj till att försöka förstärka Gotland kommer att bli sänkt av fiendens slagskepp där. Men vi har egentligen bara 10 flygplan som kan agera interference. Så jag tror att den där gardesbrigaden, att den är körd, om jag ska vara helt ärlig. Vilket inte är alls bra, en hel konvoj fylld med svenska unga män sänks på Östersjöns botten. Jag sa till köttmekaniker att Gotland försvaras från fastlandet. Och tack vare att jag inte lyssnade på vad jag sa till honom, så verkar det nu som att vi har tagit enorma förluster.
Alltså herregud. Våra förluster innan var kanske på 100 000 man. Nu har de stigit till 42 000. Så det är... Jag behöver nästan kolla hur många man vi har i en genomsnittlig gard. I en genomsnittlig gardesbrigad så har vi 20 000 man. Det var så många som gick under på Östersjön där. Som sagt, Gotland är inte värt den sortens mankraft, även om den är fullständigt utbildad. ...24 dagar av 63 tills vi kan landstiga i Danmark. Detta förutsatt att fienden inte känner till våra planer och vi tar åtgärder. Samtidigt i Sovjetunionen så har fienden nått sitt mål. Vi återskapar tunga bombgruppen dessutom. Så att de kan idka strategisk bombning på Danmark. 13 flygplan och vi har inte resurserna för att producera fler. Det är lite tarvligt, men det är den verklighet vi lever i. Jag har som ni märker har jag inte sagt Gardes pansarbrigaden på att åka till Danmark, utan den får helt enkelt vänta. Och var beredd på att anfalla Danmark från andra hållet. Framförallt så inväntar den fortfarande fler stridsvagnar. Den behöver 450 fler stridsvagnar faktiskt. Det är 37 dagar. Ungefär en månad, alltså. Sovjetunionen har faktiskt lite kvar. De är på 83, så de har lyckats stävja någorlunda, i alla fall. Men Polen... Vad fan hände med Polen egentligen? Britterna fortsätter försöka landstiga, vilket de får jättegärna försöka med. Det kostar dem nämligen bara manskap och övning. Ja, befäl! Våra flygplan över Danmark verkar faktiskt laser rätt bra. Det är nästan så att jag undrar om fienden verkligen har flyg över Danmark. Verkar inte så. Vår We lack sufficient intel to dare sending an invasion through the region's Baltic Sea. Vi får nog om... Vi får faktiskt skicka dykbombgruppen utöver för att anfalla fartyg. Det är inte världens bästa idé. Men om det ger oss den tillfälliga intelligence vi behöver för att skicka iväg invasionen så hjälper det faktiskt. Snart så. Förutsatt att vi verkligen kan skicka våra trupper över Skagerrak. Så. Fienden har luftherravälde över södra Norge. Det är väl lite underligt. Jag tror att vi kan behöva fixa fram lite fler jaktplan där faktiskt. Vi sätter dem på 48 så får de anfalla fienden över Norge. Britterna verkar vilja blanda sig i Turkiets angelägenheter nu också. Frågan är nu, vad händer om fienden har en flotta där? Vad händer om vi har scenario Gotland här? Ja, då har vi kastat bort sinnessjukt många liv till ingen nytta.
Nej, tydligen så tillåter inte spelet oss att skicka... Jo. Nej, spelet tillåter oss inte att anfalla. Gör helt enkelt inte det. Tycker att det är för vårdslöst antagligen. Uppfattat! Och det är det också. Alltså, vi vet inte hur mycket fienden faktiskt har i området, så... Så frågan är vad vi ska göra med vår ärorika svenska armé. Vi kan ju som sagt invadera Finland mer, men då kommer vi behöva skaffa ett helt nytt war goal. Det är det faktiskt inte värt. Vi kan fortsätta försöka anfalla över sundet, men då har vi ett gäng brigader som står i vägen för oss. Faktum är, jag ska erkänna det rakt ut, jag har inte en aning om vad vi borde göra. En sak som vore intressant, det vore i och för sig om vi kunde skicka hjälptrupp till Sovjetunionen, men just nu så... Eller i och för sig, vi skulle kunna skicka en till Angelesk, jag vet faktiskt inte hur mycket... Alltså det beror på hur mycket fientliga flottstyrkor det finns i Barents hav. Jag kom precis på att dykbombgruppen kanske ska återfå sitt kommando att anfalla. Ja. Alltså hade jag bara haft initiativet så hade det nog inte varit så illa, men nu har inte jag det. Tunga bombgruppen får upphöra med sina flygoperationer tills vidare. Sovjet försöker desperat hålla Stalingrad. De håller visserligen fortfarande staden, men... Jag ska se om hur många victory points Stalingrad faktiskt... Stalingrad är värd 30 victory points. Faller Stalingrad så faller Sovjet. Sovjet kommer kapitulera när som helst. Så var det med den saken. Det ärorika folkhemmet kommer förhoppningsvis att bestå, men jag tror inte det. Men inte med tanke på att britternas ursprungliga motivering för att plocka in oss i den här fighten var att avskaffa kommunismen i Sverige. Sovjet försöker desperat förstärka Stalingrad. Jag tror så där kapitulerade Sovjet. Tydligen så innebär inte det att vi har kapitulerat dock. Utan... Oh... You have got to be fucking kidding me! Någon har gjort ett gigantiskt misstag här alltså. Någon har gjort ett fruktansvärt, fruktansvärt misstag. Och upp, av någon anledning så har vi inte kapitulerat ännu. Men det kan vara för... Okej, hur mycket djävulskap kommer vi utsättas för nu? Ah! Peace conference over. Calculating effects. Polen tog 2 stater. Frankrike tog 2 stater. Demokratiska partiet SAP har blivit satt makten i Sverige. Demokratiska partiet Trudviks har blivit tagit makten i. Så socialdemokratin återfick det de ansåg sig vara sitt. The Russian Federation has called France as our ally in German-Dutch war. Så, det var folkhemmet, ja. Vi har inte ens kvar vår armé. Och det här är
om vi pausar nu allt. Folkhemmet var för mig en after action report, eller en liten berättelse om det kommunistiska Sverige som hade kunnat vara väldigt intressant, även om man utgår ifrån att det inte nödvändigtvis går så bra. I det här fallet så hade det varit fantastiskt intressant att se hur folkhemmet hade utvecklat sig även efter Sovjets kapitulation. Det hade faktiskt varit väldigt intressant att se hur Sovjet hade reagerat på att helt plötsligt behöva vända sig mot folkhemmet. Förstår ni vad jag menar? Det hade varit mycket intressantare om jag hade tillåtits kämpa till slutet. Jag har planer på mer Hearts of Iron. Men jag måste erkänna att efter det här avslutet så känns inte det speciellt roligt. Det kan vara så att jag helt enkelt kör igång en setting där vi kör efter historien. Jag sätter på svåraste och jag ska delta i kriget mot Nazi-Tyskland. Det är liksom, det går. Men jag hade hellre velat att jag fick chansen att slåss med folkhemmet till det bittra slutet. Men det fick jag inte i det här fallet. Våra brigader har avskaffats. Jag ska faktiskt kolla vad... Vi har fortfarande All Adults Serve, intressant nog. Men jag tänker dra ner det till Limited Conscription. Därför att det är vad jag tror skulle hända helt enkelt. Intressant nog så även om vi får avskaffa alla våra arméer och arméförband och allting sånt, så har vi intressant nog fortfarande kvar vårt flygvapen. Vilket också är lite störande, för flygvapnet tar oss inte närmarevis lika lång tid att ersätta. Men som ni ser, det kommunistiska partiet finns fortfarande kvar tillsammans med ENSA på bondeförbundet. Men Per Albin Hansson, som vi av någon anledning inte avrättade, är återigen statsminister över Sverige. Tack vare britterna. Och det är folkhemmets dystra historia, mina damer och herrar. Därför att, ja, dessvärre så är det så vi får göra. På grund av att Hearts of Iron för det första inte stödjer begränsade krig. Det hade varit intressant att se att om britterna hade börjat med sin lilla intervention där och kanske låtit den hållas så. Istället för att dra in Sovjetunionen i det. Så. Helt enkelt. På Stockholms gator där brittiska soldater just nu patrullerar så kan man höra en sång. Miljarder ödslas varje år på kulor och kanoner. Att hålla oss med starkt försvar allt medan miljoner i hungerns här får vackla fram och stupa redan unga. Så sjung ej folk av frejdad stam, istället ska du sjunga. Om jag någonsin ska strida blir det för vår fana röd. Och geväret vill jag vrida mot tyrannen till hans död. Till armén av proletärer, män och kvinnor i ett led. Res dig världens löneslag, gör din plikt för saken, för vår jord och friheten. Och vem gevären riktas mot, vi bittert har fått lära. Mot borgarvåldet ställer vi det revolutionära. Så lär dig bruka det gevär du en gång ska ta över. För ur dess pipa växer fram den makt vår klass behöver. Om jag någonsin ska strida blir det för vår fana röd. Och geväret vill jag vrida.
rikta mot grannen till hans död, till armén av proletärer, män och kvinnor i ett led. Res dig i världens löneslag, gör din plikt för saken, för vår jord och frihet är.